Hallon. Buskjävel. Va? Ja, höger längre fram. Jag tänkte jag skulle åka runt ett varv till.
Wow! Fy fan, vilken jävla pedalskrap! Satan! Jag var tvungen att döda! Jag trodde det fortsatte! Jag hade hellre hoppat i. Det var synd när man inte hoppar. Ja men du, jag skrapade inte vägen ner, märkte du inte det? Fy fan vad nära att jag var till. Nu kommer han. Vi trodde det skulle komma ner farten. Han och jag kom in mitt i här. Vad skulle det hända? Vi dunk. Nej, vi trillade inte. Du, det börjar knastra igen här. Ja. Nej, jag kan sätta mig på armen. Det var lite snirkligt, ja. Hoppa långt var det. Nej, fan heller. Ja, nej, den blir lite sunkigare då. Måste fortsätta rakt fram där. Jävla nära. Men vad fan, vi kom ju den här vägen. Återvändsgränd. Ja, ut där då. Ja, kom igen då. Okej, det är brant här. Ja, det står att det är brant här.
Ja, men cykel, ja. Aldrig i livet. Det är 4-0. Ännu värre. Riktigt så jävla lätt var det inte. Magen bara... Vi körde ju åt fel håll förra gången. Men nu är den här ju. Det är det de har fördelen med, de kan bromsa när det är nere.
Ja. Här är det brant. Ja, kör. Dra åt helvete. Jag har ju för fan ingen bra. Jag har ingen bra. Fy fan, säger jag bara. Det är en jävla nedgång alltså. Jävlar. Åh fy fan, säger jag bara. Nej, nu börjar min morra. Ja. Ja. Jag vågar inte för min börjar morra, vet du. Nej, det känns lite konstigt nu. Ja. Jag får låta den vara. Sherman grow. Men det var ljud. Fy fan. Vilken jävla backe du kom ut för det stället. Det är inte den gjort. Nej. Du kommer ju, jag hade sett klart när jag kom där. Du kommer berätta. Ja, ja. Ja, men det var ju det att hade jag haft stoppat hjul som jag hade innan. Det hade jag stått åt helvete. Ja, det hade det hade inte gått.